Hej och välkomna till Kult, Heretic Kingdoms. Ett väldigt gammalt spel faktiskt. Som är typ... Detta spelet kom ut 2004. Så detta spelet är över 21 år gammalt. Ja, faktiskt. Över 20 år gammalt i alla fall. Så... Men jag har varit intresserad av att spela det här på ett tag. Så jag köpte spelet igår, så ska säga här. Vi tar easy eftersom jag är fortfarande helt ny till det här spelet. Så ska vi döpa vår karaktär. Jag gillar faktiskt den röda färgen, den är jävligt snygg. Vad ska vi döpa henne till? Vi döper henne till ett av mina favoritnamn faktiskt. Nej, vi tar... förlåt, det är kameran. Det är kameran som ni hör nu. I alla fall. Så. Och då för det. Jag döper henne till... Jag kan inte komma på något namn. Och vi får ta det här. Zelda. Så låt oss börja. Jag hoppas inte ljudet överröstar min röst. För då får jag väl skruva ner ljudet, antar jag. Vi ska hitta ett svärd. Ett gudasvärd och ska förstöra det. Jag kommer inte att läsa texten i alla fall. Vi får höra själv i cutscenen. Så... Att spela med musen i detta spelet. Jag tror jag... skruva ner ljudet lite för det var jävligt alltså. Hoppas ni kan... Så här. Ett svärd. Jag behöver ju ingen sköld, men jag behöver ju bara ett svärd. Jag kan zooma in också. Ni kommer se det i fullskärm och jag har bara en liten ruta att spela på. Spelet vill inte starta upp sig. Spela knappar i fullskärm. Ja, om jag trycker på har någon annan ruta uppe så brukar jag inte spela knappar när jag startar upp det i fullskärm. Alltså det är fullscreen. Brukar det in i katedralerna? Jag har spelat lite av detta spelet. Jag har kört de 2 första timmarna för mig själv för att lära mig hur spelet där. Spelet är riktigt jävla häftigt alltså. Jag har börjat uppskatta sådana här gamla spel. Mer och mer. Det är med att spela sådana här gamla spel det som är roligare tycker jag göra med faktiskt. Jag vet inte varför jag tycker att gamla spel är roligare. Nya spel är inte lika bra som de gamla. Det här är ett populärt spel. Relativt. Ja, det är inte populärt, men sådana här gamla spel var ju populära på den tiden. När man hade stenåldersdatorer. Man måste fan skruva ner hörlurarna annars. Vi hittar ingen levande.
vi hörde ett ljud. Eller han hörde ett ljud. Så nu ska vi välja ett element. Och jag gillar faktiskt eld. Jag är nog med en eldkille. Eld och vatten tycker jag. Så det kan vi använda vårt drömvärld för att se osynliga fiender också. Om ni vill läsa texten så kan jag inte klicka först om ni vill hinna med. Eller så får ni pausa i videon. Enter the dream world. Jag stänger där de här realmsen. Man drömmer. Nu ska vi gå in i katedralen igen för att hitta en snubbe. Den kommer på en kasinospels. Vi ska stänga ner den seal the gates. Här har vi quest. Locate and destroy the Godslayer's sword. Ja, precis. Vi ska förstöra en gudasvärd. Men så långt har jag faktiskt inte kommit än. Inte i det här spelet i alla fall. Det är fortfarande ny till det. Jag kan inte fatta att just det här spelet är 20 år gammalt. Vad är det som har spelat detta spelet då när det kom ut? Är det nostalgi för det, men det är nytt för mig. Jag tyckte det såg häftigt ut på Steam så jag tänkte bara, de måste testa det. The overseer explained to her the history of the Order of the Monks of the Sword. All legends begin and end with the slaying of the god of the land by the hero Arcor. With the Godslayer sword, he brought an end to God, just as he brought about his own end. Centuries later, the Godslayer was used by Tarin Arcor, the Theocrat, as the source of his power. A pure descendant of Arcor's bloodline, the Theocrat was weak, and the sword thirsted for his blood. He kept alive the bloodline of Arcor and sacrificed all women of the bloodline to the sword's appetites. The men of the bloodline of Arcor were declared sacred. The Theocrat gave his blessing to the monks of the sword and protected them within this monastery. 8 years ago, at the time of the Second Rebellion, forces marched upon the citadel of the theocracy, led by one known as the Scarred Outcast. For the second time in the annals of the heretic kingdoms, the people of Corwynth rose up to overthrow the rightful ruling power, bent upon the destruction of Tarin Arcor and all he stood for. But before the aggressors had even reached the gates of the palace, Tarin's chancellor slew his master, the Theocrat, with his own blade. His motives are lost to history.
The Chancellor gave the Godslayer to the monks of the sword, charging them with the duty that they had been prepared for, to guard the sword against theft or destruction. It is a duty they discharged honorably until this very day. Okej, jag har bara sett 3 cutscener av detta spelet, så jag har inte sett mer. Jag har amuletten. Så väljer jag någonting. Couple damage. Ja. Nej. Typ. Jag har ingenting att fylla ut mot kraft i hela. De var inte där innan. Min kraft. Nu ska vi tillbaka till vår mästare. Det kom igen. Jag är snart där. Faktiskt inte detta spelet ens. Det var faktiskt väldigt nära. Det var faktiskt nära på väg att dö där. Jag var inte säker på om vi skulle spela in, göra ett avsnitt av det här nu, eller om vi skulle fortsätta med Half-Life 2 i alla fall. Men det får jag väl göra i senare tillfälle. Just det, vi skulle stänga det här hoten. Det hade jag glömt vad man gjorde. Bort med dig. Detta har vi Mission complete. Så nu ska vi tillbaka. Som möjligt så vi ser karaktären på bättre håll. På närmare håll, rättare sagt. Sådär. Nu ska vi till en by. Inte långt därifrån. Så ska vi typ befria några villagers som några bybor som har blivit tillfångatagna. Jag satt det här klippet på en halvtimme i alla fall, så ni får se lite av detta spelet. Det är rätt mysigt. Mysig atmosfär. Gammalt men jävligt bra gjort. Gammal krigares värld. Handel.
svärd och sånt där. Jag ska ju hitta det här gudasvärdet. Ett större så det inte hamnar i fel händer. Just det, det är större. Så. Ta bort den där då. Snyggt. Inventory. Här. Jag har ju själv men den är inte bra. Så ja. Nu har vi bättre sköld i alla fall. Den är jävligt häftig alltså. Riktigt kul. Miss. Och de är rätt starka de fienderna också. Så här. Riktigt. Här får vi en kappa. Riktigt snygg solkappa. Eller mantel, vad heter det? Min kappa. Miss. Ja, riktigt. Påvarta. Jag har inte så mycket i inventoriet plats. Ja, full. Jag vill gärna ta av lite. Varför det? Det är jag som är i vägen. Det var ett miss här. Man träffar. Jag påminner lite om Titan. Det var ett bra tag sedan jag körde Titan Quest. Just nu i alla fall. Jag fick vi level i alla fall. Vad var det vi skulle göra nu då? Kolla på våra uppdrag. Rescue villagers. Ja, precis. Det måste vi ut hit. Jag vet att jag bara hackat till lite men det är när jag inte spelar in. Jag brukar jag hacka lite sådär. Forest Age. Aj, det var fel, det är inte bra så. Här kommer igen. Nej, fel håll. Stod och vänta på mig. Så kom tillbaka. Jag kan döda honom. Verkar vi förlora mycket liv.
Nytt level. Bibeln har blivit fångantagits, så nu ska vi typ slakta varenda fiende här i skogen. Så att de blir fria. Det kommer en stor metall. Jag gillar faktiskt detta spelet. Det är med att spela detta spelet som jag gillar. Sådär, riktigt. Zooma ut lite så vi ser. Det finns ju fler fiender ju längre upp det kommer. Det var det för någonting. Klippor där. Rescue the villagers being held captive by the Temurian raiders at the forest edge. Locate and destroy the Godslayer's sword. Ja, precis. The Godslayer's svärd. Sådär. Ska vi tillbaka. Har vi... Fortfarande är äldre. Så är det. Den blicken har jag inte sett tidigare. Vem var det? Magula. It's a mark of the dead gods. Jag klickar alldeles på snabbt i alla fall. Ska vi tillbaka upp dit igen? Bara på att se om vi har befriat alla byborna. Forest Age. Jag ska spara också, hade jag tänkt. Nej, det verkar som...
Sådär. Har vi befriat allihop. Visst. Vi ska kolla runt här i den världen, för det finns ju ett uppdrag där vi ska göra som här nightmares. För där var det. Det var en. Jag vet inte hur många det fanns. Hur många det finns kan jag inte räkna på. Leta upp dem. Här finns en. Så här, riktigt. Finnas här också. Ja, precis. Ser vi de rosa sakerna så vet vi att det finns en här i närheten. Så. Det behöver finnas någon till. Och där tog jag sådana utav den potion slut. Så vi får vänta och se. Vänta och se när den fylls på så kan vi... Ja, då var det. Där. Här har vi någon. Det fanns en här på closen. Eller så var det den vi hade dödat innan. Sådär. Vi kan inte komma runt där. Det låter det blir tyst. Här kan vi inte komma ut. Jag gillar detta spelet, det är riktigt jävla skojigt. Kolla på vår quest. Rescue the villagers being held captive by the Temurian raiders at the forest edge. Ja, men det har vi gjort. Okej, det står en snubbe här. Jag kan inte göra någonting nu, för det står ju
Här. The magistrate told her of the first rebellion and the terrible power of the Godslayer. Some 3 centuries hence, the people of Corwinth rose up in rebellion against the Garulian Empire, which had reigned over the heretic kingdoms for many years with an unyielding grip. The warlords of Corwinth rose up in insurrection, clashing with the might of the imperial legions and their brutish Sura mercenary allies. Corwinth held its ground, thanks to the fortress of Kyalessa, which held the only pass in the sundered Shield Mountains. But the warlord of Kyalessa let his greed overpower his judgment and open the gates to the imperial horde. His betrayal was his own demise, as the god-empress of Garulia despised traitors and would not suffer them to live. The survivors of the rebellion took refuge in the city of Aachen, and the imperial legions laid siege. The Garulians burnt the wheat fields and dammed the river, drying up the wells of the city. The arrival of winter would mean the end of their supplies and inexorable doom. At the darkest hour, when all seemed lost, a weak and feeble man calling himself Tarin Arkor offered hope. If the warlords would help him to acquire the Godslayer, the mythic sword of Tarin's ancestor, Corwinth could be freed. Under the circumstances, the surviving warlords could not refuse his request. Taking the finest heroes of Corwinth, Tarin went to the reliquary, the repository of all the relics of power and fear accumulated in the reign of the god-emperors and empresses. But Tarin had no intention of honouring his pact. Once within the reliquary's walls, he orchestrated the deaths of those who had accompanied him and took the sword for himself. That was how Tarin, the inbred progeny of the sons and daughters of Arkor, declared himself theocrat and made requisite his worship. Armed with the Godslayer sword, the tyrannous wretch ruled over the heretic kingdoms with more brutality and casual revulsion than had ever existed under the reign of the Garulian god-emperors. Such is the irresistible potency of the Godslayer. Sådär, nu ser jag att en större snubbe här. Jag vill prata med nyss. Jag har inte så jättemycket tid på mig. Var? Jag har satt här några minuter kvar egentligen. Och vi ska... Jag gör sådana lite små-quest i detta spelet, verkligen. Det gör ingenting. Det tillhör väl spelet, antar jag. Stop the villagers from having nightmares by finding and slaying all the rift fiends in the dream world around the village of Arathen. Ska väl finnas någon. Det borde finnas någon till i alla fall. Precis som att jag har tagit vad den är. Det ska finnas någon kvar. Men tyst med. Det är ju Thailand.
gör detta uppdraget först. Så tar med en lång video. Aha. Det står någon här uppe, tror jag. Jag blir inte klara här med. För att det blir tyst. Egentligen är jag inte van vid att typ sitta och snacka i videos. Men det blir en vanlig sak i slut i alla fall. Så. Ja, någonting med Ribbon var det också. Hon vet jag bara är alltså. Vet var hon är någonstans. Nej, jag ska spara här så får vi ta det i nästa avsnitt i alla fall. Så tack för att ni har tittat, så hoppas ni tyckte det var kul med detta spelet i alla fall. Så får vi se om ni vill att jag ska fortsätta med det här spelet. Och säg gärna till mig om ni vill se mer av detta spelet. Så ja. Så hörs vi i nästa video. Eller vi ses i nästa video helt enkelt. Så får ni ha det så bra. Så tack för att ni har tittat, så ses vi. Ha det så bra.